Og nu skal vi plukke av bær, sier jeg, og Gamos. Oi. Skal vi se, så blir det stup her, og litt blod. Ja, det spiser av bær. Åh, og du også. Det går ni vakt av bæret. Kan man vise hvorfor den killen er svår å hitte i skogen. Ni er jo litt lettere, og ni gjemmer det, jeg var litt. Filma det här. Alice och Sessa är ju vana, men Kamos inte så vana bli uppbindad så här. Nej. Så är det. Var är Sessa? Där är Sessa. Bra, stanna. Alice. Ja, vi ska knyta upp i. Hej tjej. Så, stanna. Stanna. Jajamän. Ska du knyta ihop den med Sessa istället. Du fattar ingenting. Nej, nej. Hej, hej. Kom ner. Alice, nej. Så. Så. Stanna, nej. Jag vet att det är en studs. Så. Stanna. Nej. Stanna, stanna. Stanna. Lite ord.